I det här avsnittet så kommer ni få se att saker och ting inte alltid blir riktigt som man har tänkt sig. Bland annat så hamnade jag på akuten. Det är i alla fall lugnt nu, vi är på banan igen. Men vi kommer berätta lite mer om det sen. Nu kör vi! Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Vi har fått en inbjudan. På fredag då kommer skolan ha en julföreställning. Och då har Roxanne, hon bor här i byn, hon har sagt att hon kommer att låta oss träffa din lärare. Eller den som kommer att vara din lärare sen när du börjar skolan. Kommer det tomtar då? Du, jag vet inte. Tanken är att Eleonora ska börja skolan nästa höst. Men vi vill jättegärna ge henne ett försprång i franskan. Den här veckan så har vi jobbat med att komma igång med verkstaden. Äntligen är den uppe. Och vi håller på att förbereda oss inför mässor som vi ska ställa ut på i vår hemma i Sverige. Vi har bokat upp oss på bröllopsmässor där vi ska ställa ut våra smycken i januari, februari i Stockholm och Uppsala. Det här är inte så exklusivt som det ser ut. Alltså tanken är att vi ska ta fram ett antal demo-ex på ringar. Företaget är uppdelat i 2 delar. Dels så har vi det som vi kallar för custom jewelry som är specialbeställda smycken. Vi gör någonting helt unikt baserat på vad kunden vill ha. Sen har vi det som är vår fasta kollektion och det är då jaktsmycken. Väldigt nischat och smalt mot jägare. Och sen har vi vigselringar och flånusringar och sånt. Och det är också en del av vår fasta kollektion. Vi jobbar inte med lager utan vi gör allting på beställning från kunden. Så att när vi får in beställningen då tar vi hem materialet och så tillverkar vi smycket och skickar ut det. Häromdagen hade vi 19 grader och strålande sol i december. Fattar ni hur underbar vintern här nere är? Men vi håller ju fortfarande på att krångla med det här jäkla sopkortet så vi kan få slänga våra sopor på sopstationen. Problemet är att jag skickade ju in kopian på registreringsbeviset i morse till Siktom som de heter. Som är de som sköter déchetteriet, alltså sopstationen här. Och de godkände i morse inte mitt registreringsbevis för att det är inte ett carte gris, vilket är det franska registreringsbeviset. Men det är en svensk bil så det är inte jättekonstigt tänker jag. Och då skickade jag in återigen, för då sa de att det skulle vara båda sidorna skulle synas på dokumentet. För jag skickade bara framsidan med den relevanta informationen. Nej, då godkände de inte det. Så jag skickade in båda sidorna. Och nu skickar jag tillbaka, bilagor saknas. Registreringsdokument saknas. Vänligen skicka in, alltså jag blir galen. Ja, så nu får jag försöka skicka det här igen då. Ja, nu är vi här igen. Börjar kunna det här. Men det här är ju den närmsta stora butiken, Super U, som ligger närmast oss. Det är foie gras. Vad är det? Det är gåslever. Nej, är det gott? Det är extremt gott. Det är alltså en vanlig matbutik men här är den ekologiska avdelningen. Ja. Bio. Och eko här är ekonomi, inte ekologi. Så man lär sig ganska fort att bio är liksom det som är ekologiskt. Vad är priset på en ekologisk olivolja? Då ligger den på 10,66 per liter, så ungefär 120 kronor litern säger vi. Monini har du här, den ligger på lite mer, 150 kronor, ungefär 14 euro per liter. Jag upplever väl att det ekologiska här motsvarar priset för vanlig mat som inte är ekologisk. Ja, men det tror jag. Ja, det är så min känsla är, så det är väldigt ogrundat. Du köper anklor? Ja, vi köper det. Det är väl lika bra. Vilken köpte du vid sist då? Alltså det är en sån, men vi köpte en större. Här, har vi köpt den här någon gång? Vad är det här för någon? Vad är manchon?
Manchon. Det är en del. Vingar. Vingar? Nej, det vill vi inte. Nej, det vill vi inte. Färdigrätter med kaninkött. Kastanjer att göra soppa på. Supergott. Nitritfria charkprodukter finns det gott om. Ungtupp. Vaktlar. Och sen har ju nästan varje butik en egen slaktare. Det är en hygienfaktor. Ja. Merci. Au revoir. Köpte jag ju köttfärs. Och den kostar 17,90 per kilo. 17,90 per kilo, säg 190 kronor kilot eller någonting sånt. Och köper man färdigpackad i disken så kostar den 19,90 per kilo, så 2 euro mer per kilo. Och köper man med låg fetthalt så kostar den 21,90 och jag tror att det här är låg fetthalt. Så att det är alltså billigare att köpa direkt i charken. Och kyckling som är frigående, den kostar 9 euro per kilo ungefär, medan en stalluppfödd kyckling ligger på 5,20. Så den är lite billigare än den svenska till och med. Fullt med gott lamm. Nej, det här är kalv. Men Vänta lite här nu. Okej, härifrån. Det där ser ut att vara kalv. här är lamm Här är lamm. och där är får. Ja, exakt. Okej, då fattar vi. Bra. Ja, 150. 150. Så köpa kalkonfilé. Här. Det är små vaktelägg. Vi kan köpa en sån, så de är jättegoda. Där. Vår absoluta favoritpotatis. Den är så här knallgul i köttet. Den är jättegod. Allians heter sorten. Nej men alltså det här är ju helt absurd storlek. Alltså Har du vilka sett det? jordärtskockor. Röda morötter, lila morötter, orangea vanliga morötter. En gul har du Och också. gula morötter. I och med att jag skadade min hand så har vi inte hunnit med så mycket mer än att komma i ordning i huset där vi bor. Men vi hann i alla fall med en promenad på bergen och kolla in den här utsikten. Helt otrolig. Sen var det dags för skolans julföreställning. Lola, jag tror han kommer bakom mamma. Då är vi redo. Är vi redo att gå? Vi är redo att gå. Gänget drar. Den här Henry stannar. den är gnällig. Nu har vi fått veta vad takläggaren tycker vi borde göra med taket. Så vi ska ta och visa er lite grann om vad som går att spara och inte. Inte supermycket om vi säger så. Vårt hus ligger lite anonymt. Det där är liksom vårt hus. Men sen har vi grannen Ted. Hans hus, ja det är liksom sväljer ena stora gaven på vårt hus. Sen måste man gå runt Teds hus för att se den andra sidan av vårt hus. Som då med nästa gavel sitter ihop med nästa hus. När man går förbi vår entré så kommer man in i en gränd. Och det är gränden som leder fram till den ena källaren. Eftersom huset då består av 2 huskroppar så har ju huset 2 källare, helt naturligt. Och det här är den ena och den har lite murad valv i taket och någon slags betonggolv och det är bra. Tänker vi att här kanske man skulle kunna göra någon typ av lägenhet sen i de här 2 rummen som är. Men då måste man öppna upp emellan. Och det är ju ett lite halvstort projekt för det här är ju en liksom yttervägg så den är 1 meter tjock nästan. Ja, precis. Det funkar bra för er. Så. Här har vi vår andra källare. Väggen som är här borta är alltså väggen som vetter mot den andra källaren. Och då är frågan om man inte skulle kunna göra någon slags öppning här emellan så man kan gå emellan. Vi får se. Kan man göra det då kan vi göra en lägenhet där. Det vore superbra. Ha en liten gästlägenhet liksom. Och gränden, den går ju här bakom väggen. Mm. Och här är vi lite sugna på att ta upp den här. Kan det vara en gammal dörr kanske? Det är Ja, ju det en kan gammal det vara. trappa där. Det har jag inte ens tänkt på. Jag var ju där revet med Det är ju stenarna. jättefint.
Men då är det här en gammal dörr. Grundregeln är att om det har varit en gammal öppning sedan tidigare och man kan liksom visa på det, så brukar de i regel vara tvungna att släppa igenom att man får öppna upp det igen. Men det är svårt att få till liksom nya öppningar, speciellt om det är mot en granne. Det vi egentligen behöver göra här, det är att meddela kommunen och sen så får vi hoppas att de godkänner att vi öppnar upp. Det måste man tydligen göra, vad jag förstår. Gud vad kul! Ja. Det som är högst upp, det som är våra takfötter, kallas det så när det är flera, takfoten, de är inte så fina. De behöver verkligen ses över. De är okej, men det yttersta lagret, takpannor, måste tas bort helt och hållet. Och där uppe ser ni på grannfastigheten att där är det bara 2 rader under. Och så ser man att det är brukat och målat med kalkfärg. Och sen ovanför så sticker första raden takpannor, det sticker ut lite så att man får ut droppet från taket. Och det som är lite lurigt här nu, det är att det är jäkligt högt. Och vi vet inte om byggnadsställningen som Arne hade, om den räcker. Så vi behöver mäta upp till takfoten för att se. Jag tror han fick så 8 meter tror jag. Och vad hade vi? 10 meter? Jag vet inte, jag kan hämta lasermätaren så kan vi kolla. Ja. Ser du någon rödprick där uppe? 8,9 meter. Är det sant? Ja. Det var ju bra. Ja. 9,1. Så det är 3 decimeter skillnad. Jaha, men Det är inte gud, det farligt. upplevs jättemycket högre på den här sidan. Hörni, ska vi gå och plocka lite golv? Ja, nu kör vi. Golvet är ett terrakottagolv. Plattorna kallas för tometter. Det är inte helt enkelt att få loss det. Men tanken är att vi i alla fall ska återanvända så mycket som möjligt av det här golvet. Vår budget är ju som bekant väldigt, väldigt tajt. Problemet är att fixet sitter kvar på många av plattorna. När vi har lagt om golvet så kommer vi försöka ytbehandla det så det blir ljust på något sätt. Exakt hur vi ska göra har vi inte bestämt än. Det finns lite olika metoder att välja på. Och vi måste läsa på mer om det. Jag har tänkt att jag ska ge en liten rundtur av huset så att ni får ett begrepp om ungefär hur huset ser ut och hänger ihop. Här, upp för entrén, kommer vi till det som kommer att bli köket. Via den här otroligt vackra ytterdörren. Där är dörren vi kom in igenom. Här är trappen upp till övervåningen. Och det där är det som kommer att bli vardagsrummet. Huset är ungefär 50 kvadratmeter per plan. Minus den feta väggen som är i mitten. Och det är den här väggen där. Den är ungefär 1 meter tjock. Och går hela vägen från källaren hela vägen upp till nocken. Så kommer vi upp till övervåningen via den här trappan. Här finns ett gammalt badrum när man kommer upp från trappen. Layouten på det kommer vi behålla ungefär så som det ser ut. Första rummet vi kommer in i, det kommer att bli Eleonoras rum. Och här kommer vi vara tvungna att flytta den här dörren. För att här kommer vi ha tvättmaskin och torktumlare. Vi fortsätter bortåt. Kommer till det som blir vårat sovrum. Ovanför det här taket så kommer våran takterrass att bli. Och här kan man se att det är väldigt, väldigt brett mellan bjälkarna. Så därför kommer vi behöva åtgärda det på ett eller annat sätt. Och man kan också se att putsen i taket spricker. För att det svajar för mycket på golvet. Vi fortsätter upp till övervåningen. Och här har vi det som kommer att bli vår framtida verkstad. Direkt när man kommer upp från trappen. Och där är det som kommer att bli takterrassen. Vi behöver riva hela det här golvet ner till våningen under, vilket är sovrummet. Ja, Här. där har du en bjälke. Där. Du känner om du studsar till lite att det... Nej, okej. Gå lite mer åt det hållet. Där är lite mer där har du första bjälken då. Ja. Och sen är nästa typ 1 meter åt det hållet. Ungefär vid det där lilla hålet där i väggen. Men här, på den här ledden här, så kommer vi fram till att det är ungefär 195 centimeter längst ut. Och eftersom huset är tårtbitsformat och liksom smalnar av så är det typ 70, 80, 90 här borta.
Nej, men så det här golvet måste kaputt bort ner till bjälkar. Och så måste vi bygga om allt från början. Vi måste lägga i fler bjälkar. Och det vet vi inte riktigt hur man gör än. Alla vi har pratat med har olika idéer om hur man ska göra det här. En del tycker man ska gjuta en typ klack runt och lägga bjälkar på det. Andra tycker att vi ska borra in så här järn och lägga någon typ av Typ korrugerad plåt. Den ser ut som takplåt fast inte riktigt. Den är liksom kantig snarare än att den är så här mjuk. Lägga det på det och sen gjuta på det. Dyrast, billigast, bäst. Snabbast. Vi vet inte. Nej. Och vi har egentligen inte riktigt tid med det här. Och inte riktigt råd med det. För att budgeten säger, alltså om vi har ett okej undergolv, då har vi en kostnad på materialet för takterrassen på kanske 30 000 svenska kronor. Någonting sånt. Det går säkert att få ner det om vi jagar lite på Marketplace och anstränger oss lite. Men säg i alla fall att 15 000 av budgeten, i alla fall 10% av budgeten kanske går åt till takterrassen. Okej, men det vi behöver göra med taket är, vi behöver byta alla de här bjälkarna. Och de här får vara kvar, men vi byter dem. Lägger på fibercementskivor. På fibercementskivorna så lägger vi sedan takpannor så att det ser ut som gamla takpannor. Så man lägger bara liksom på åsarna men lämnar dalarna öppna. Och det funkar, det blir skitbra. Och sen innan man lägger på det så behöver man gjuta en klack längs med hela taket. Och den klacken, den ska vara typ 10 cm hög och lika bred som muren. Och så bara gjuter man hela vägen runt. Sen så bygger man upp en sluttande lutning från de här takfoten som man ser utanför. Chenois tror jag den heter eller något sånt där. Då bygger man en lutning med bruk och på den lägger man fibercementskivorna. Så att om det skulle komma in vatten under så rinner det liksom av bruket ner. Det är så vi behöver liksom göra massa jobb med taket. Men till att börja med behöver vi en byggnadsställning för att kunna fixa Chenois så att den blir jag har inte en aning, jag kan inte franska. Men man fixar den först med hjälp av byggnadsställning utifrån. Och när den är på plats, då river man taket. Och så gjuter man klacken och sen lägger man tillbaka det nya taket. Det är vad vi behöver göra. Bara det. Men det vi kom fram till när vi pratade med Patrick, takläggaren. Ja. Det är ju att hela taket behöver bytas. Ja. 1 var lappa. 2 inte bra men okej. Slarva till det. 3 var så här gör man. Och vi har bestämt att vi gör så här gör man. Ja men titta, snyggt jobbat. Är det Törtlands hus? Ja men snyggt ju, du har ju fått bort mer än hälften Paula. Kommer vi få ihop så att det räcker till något golv av alltihopa det här tänker du? Ja men jag tycker så här. Bara det någon. Alltså det. Jag är så trött. Men vad betyder det där? Ja men så att det inte är så här 1 rum så, 1 rum så, 1 rum så. Det blir ju kaos. Det måste ju vara någon röd tråd i hela. Jag fick ett litet fånigt sår där på pekfingret och det blev mega infekterat. Så dagen efter då var det liksom hela handen så här. Så jag fick åka akut till sjukan och få antibiotika. Nu har jag typ 1,5 dag kvar så nu känns det bra igen. Så nu är vi tillbaka liksom och bygger. Men vi har ju tappat, hur mycket? 12 dagar? Ja, det blir väl nästan det. Ja, jättefrustrerande. Du är så stark. Vi börjar sakta hitta någon slags vardag här och det känns helt fantastiskt. Den ovanliga situationen att du faktiskt har smink på dig, älskling. Och att jag inte har keps på mig. Ja, det är lite otroligt. Ja. Annars är vi lurkisar. Ja. Till exempel så här. Det är den här som blir botten på själva kulan som du sen ska skaka runt. Så då ska du limma fast grejer som du gillar här på botten. Men det är ändå lite roligt. De här sitter och spelar alfabet. Där borta spelar man rummikub. Här spelar man någon slags kort. Och vi gör Ska du öppna den? icke-fungerande snöglober och julgranskulor. Ja, de går att öppna. Vad ska man göra med den då? Fylla dem med några saker så kan man ha dem i julgranen. Men jag ska egentligen göra en Pokémon-grej. Ska inte det där sjunka? Jo. Men alltså, hur går det här till? Ja, någon julmarknad var det ju inte. Det var ju uppenbart att vi hade missförstått det. Men vi hade väldigt trevligt i alla fall. Och fick sitta och göra en snöglob. En snö som vägrade sjunka. Och ja, vi var med i lotteriet i alla fall. Men vi vann inget.
Ja, tack för att ni har tittat på det här avsnittet. Inte så mycket renovering den här gången, mycket på grund av handskada. Men en hel del insikter och bland annat hål i väggen rakt ut i gatan och att vi måste riva upp ett helt golv för att kunna göra en takterrass. Följ oss, prenumerera och tipsa dem ni känner som är nyfikna på ett liv i södra Frankrike, så ses vi igen i nästa avsnitt och då förhoppningsvis mer renovering.